Hej! Hej! Vad högtidligt. Jag tänkte att du skulle få börja med att du berättar själv i korthet om din resa på farmen. Det började ju med att jag kom som alla andra till Sörgården och med en stor förväntan på vad jag skulle möta där. Jag hade förutsatt mig att jag ville lära mig så mycket som möjligt och om mig själv och om andra, men också om mig själv med andra. På stugan var det sedan dags att ha efter 5 dagar en kamp med Hampus där jag vann med 2-0. Jätteglad, jättestolt. Vinsten var att jag skulle bli storbonde. Det är ju både plus och minus. Så jag kom till gården, Hampus var med och fram till dess så visste inte vi vad som skulle hända med oss under hela den här resan. Nina, hon är ju en väldigt pratglad kvinna. Det var fint att få vara i en grupp. Få samarbeta med andra. Hon pratar ju, tycker jag, alldeles för mycket. Jag hade läst om hästarna. När man ställer en fråga så det är inte säkert att den svaras på, utan det mynnar ut i något helt annat 10 minuter senare. Och sen har man egentligen glömt vad hon har sagt. Så det är väl egentligen det som jag tycker är svårt med. Och sen dess så har jag blivit en del av gården. Inte varit en outsider tycker jag, utan varit en del av farmen. Ja, jag vet egentligen inte riktigt vad jag sa, måste jag erkänna. Ja, sen har det rullat på. Jag utelämnade egentligen det som är väldigt centralt för mig. Ja. Vi är nöjda. Ja. Är det sant? Mm. Jaha, okej. Okay. Tack så mycket. Ja, men tack för den här stunden. Ja. Tack, tack. Åh, här skulle jag kunna suttit i flera timmar. Ja. Ja, ja, vi får göra det en annan gång. Ja. Ja. Tack. Hej, hej. Hej då. Det kan ha en positiv effekt att jag har gjort den resan jag har gjort. Eventuellt att de tycker det.